Den här veckan sponsras den fantastiska resan av Digster Hits, spellistan med de största hitsen just nu. Enjoy! Oj, du glänser idag, Noel. Du glänser. Du glittrar om dig. Tycker du? Du är smart idag. Du är vaken, du är alert. Jag tycker, jag är så himla trött. Klockan är ju faktiskt 1:30 nu när vi spelar in. Det kanske är för att jag brukar vakna till i skallen vid den här tiden. Men jag vill bara att du ska bli rea. Jag vill bara att du ska köra över mig med dina argument. Ja, men nu tappade du bort mig. Hej! Hej, Ulrika! Hej! Hur är läget med dig? Det är bra. Hur mår du? Jag mår bra. Jag är lite trött. Eller vet du vad? Jag har en blåsa i halsen. Åh, jävlar! Vad jobbigt. Mm. Ja, alltså den är i halsen. Jag har ju googlat runt som en galning och bara, is it herpes in my throat? What is it? Men det är typ ett virus. Förkylning. Jag har aldrig haft en blåsa överhuvudtaget faktiskt. Nej, men nu skojar du. Jo, det här visste jag faktiskt. Jag har ju fan ett R av en blåsa här på min hand. Men det var någon som fimpade mig med en cigarett. Bam. Mm. Jag brände mig skitmycket på locktången idag. Så jag har en jättestor skada på armen. Nej. Eller, den är ganska liten. Fast den är liksom bucklig. Vänta, jag ska bara... Nej, det var en blåsa på. Den har spruckit. Oh, så vätskefylld eller? Mm. Fy, usch och blä. Ah, ja, annars mår jag bra. Vad vill du prata om först? Ska vi prata om rockbjörnen eller? Ja, för fan. Det är klart vi ska göra det. Mm. Vet du vem jag träffade? Berätta. Jag träffade William Spets. Har inte ni träffats förut? Nej, vi har inte gjort det. Ah. Det var så himla trevligt. Det var typ som att han typ nästan på dem ursäkt för att de hade gjort den här parodin på oss. Nej, men jag vet. Nej, men gud, han har ju skrivit ett meddelande till mig. Ja, men han skrev inte båda oss förut. Men nu... Jag vet, och bara hej. För att, till er lyssnare, ni kommer ihåg att vi pratade om att det var en parodi av oss i så här, något program på P3. För väldigt länge. Som var gjort av bland annat William Spets. Och vi så här, blev ju lite arga över det, på skoj. Och så hade han skickat en meddelande till mig på Facebook och bara hej, gud förlåt, men det var verkligen inte meningen att du skulle bli upprörd. Jag var så här, men gud vad gulligt att han hör av sig. Det var jättefint. Ja, verkligen. Och att han så här, till och med nu så länge, bara var så här, verkligen så himla trevlig. Mm. Det är härligt sen, med trevliga människor. Ja. Jag har ju träffat vissa otrevliga på V-festival som jag var på helgen. Stjärnor. Träffar du otrevliga? Ja, otrevliga stjärnor. Vilka då? Nej, jag säger inga namn. Men jag satt liksom och tänkte på det efter att så här, okej, varför är du otrevlig mot folk? Alltså, varför är man det? Vad vinner man på det? Alltså, är det en enda jävel i världen som bara jo, alltså, shit, den där Sara, hon var så fucking otrevlig. Alltså, vi ska bara bli bästa vänner och hänga. Alltså, jag vill vara precis så där. Nej. Alltså, jag gick därifrån och bara, fy, usch, det ska jag aldrig mer lyssna på. Men var det inte någon, var det någon som du kan säga? Nej. Jag kan säga efter. Okej, nice. På tal om var otrevlig. Okej, ja. På tal om just det faktiskt. Så häromkvällen så läste jag recensioner av din och min lilla podcast här. Menar du recensioner på podcastrappen? Ja, exakt. Mm. Just det, fan. Och det var jättemånga som var jättesnälla och gulliga och så. Men det var ändå några som... Som var ganska otrevliga. De var missnöjda liksom. De var missnöjda för att de menade att de tyckte att det var mycket att vi är lågintellektuella. Att vi inte är smarta och att vi är oallmänbildade. Men det är det sant? Ja. Och det var nog mest att det saknar röd tråd. Och ja, fast det har väl vi ändå varit väldigt tydliga med att det gör. Att det typ är det som är grejen. Ja, exakt. Alltså vi har ju försökt att ha en röd tråd. Och bara fan, nu jävla nog, nu försöker vi. Men det blir ju blaj. Jag vet, men samtidigt så är det också, det är mycket så här, bara, de är unga, de vet ingenting om världen, hur världen ser ut. Men det är kanske det går ut på. Det är väl det som kanske gör det intressant att det är ju bara genuina funderingar från dig och mig i den här podden.
Det är inte så, ja, att vi verkligen försöker... Nej, men det jag menar är att det är inte som en repertoar. Alltså vi sitter liksom inte med manus. Utan det vi pratar om, det är ju alltid sen när vi ska podda. Tjo, kan du podda om 10 minuter? Ja, visst. Jag ringer på Skype och bara, hej. Ja, exakt. Det här är ju bara ett samtal mellan två personer egentligen. Jag tänkte ju försöka förbereda... Jag tänker ju det också varje gång. Att jag ska förbereda mig med att gå in på Aftonbladet eller någonting. Och bara kolla senaste artiklarna. Bara för att göra någonting. Men det gjorde vi i början. Att säga, vad fan har hänt i veckan då? Ja, verkligen. Vad försöker... Vad Dagens Nyhet. Men nu satt jag och kollade ett klipp på YouTube. Vanity Fair-klipp på YouTube. Där Erik André och Hannibal Buress, vad han heter. Mm. De hijackade varandras Tinder-account. Okay. Det var riktigt roligt faktiskt. Ja, så det har jag gjort. Men jag tror kanske att det är det som är grejen med vår grej. Att vi hoppar väldigt mycket för att det är, som vi kanske har sagt nu, det är genuint samtal. Det är inte så att vi har inget mål med podden, vi har ingen agenda med den här podden. Nej. Utan, men alltså, jag tänker jätteofta på det här. Inte det här världens oftaste grej. Man kan ju kalla det för ett jobb. Eller hur, vi är folk som annonserar hos oss och vi sitter liksom i samma kontrakt. Ja. Men det är ju världens oftaste. Ja, men alltså så här, du och jag är ju så här, allt skämt åsido att du hatar mig och bla bla, haha, jättekul och så. Men vi är ju ändå så här fett bra vänner och så. Och utan den här podden så kanske vi inte hade vi antagligen inte pratat lika mycket som vi gör. Liksom. Nej, verkligen. Men då kan vi väl passa på att tacka dem som lyssnar för att vi får göra det här. För att någon lyssnar på oss när vi sitter här utan röd tråd. Ja, men verkligen. Och tycker att det är fortfarande tycker att det är intressant. Ja, men vi tänker fina. Inte, vi tänker inte försöka ljuga för er på något sätt. Det finns ingen hemlig agenda med den här podden. Utan det är bara... Mm. Det är bara du och jag, Noel. Fundering. Det är bara du och jag. Och i ett stort ensamt mörker. Och några 100 000 lyssnare. Exakt. Vi träffade ju Sigge på... Ja, vi träffade ju Sigge på rockbenen. Alltså, shoutout Sigge Lito. Han avslöjar ju att han lyssnar på alla våra avsnitt. Ja. Då trodde jag att jag skulle sjunka ner genom bordet. För det var så att du försvann där ett tag och sen så messade du mig och skrev... Sigge här, kom hit nu. Och jag bara kom. Jag bara ser det, du sitter med Alex ögon. Och jag bara sätter mig ner och jag tänker såhär, ja men så här, typ kul att snacka med honom. Mm. Men han börjar prata och jag bara såhär, får ta Alex ögon direkt också. Och bara, what the fuck det här är. Jag vet, alltså jag kände liksom att jag vet inte, alltså, var bara någon, jag ville bara få kontakt med honom. Alltså, jag ville bara prata med honom. Jag ville dra in honom. Och satte mig i en fåtölj och bara, hej Sigge, kan inte vi prata med varandra i flera timmar? Bara, you and me. Förstår man, det är som människa man vill ha kontakt med. Men jag kände tyvärr inte att jag fick det den kvällen, för det var ju så mycket som hände runt omkring. Jag kände mig lite skyldig faktiskt. För att jag har inte... Jag har haft en lång paus från Alex och Sigges podd faktiskt, måste jag säga. Men jag tog ju upp den alltså dagen efter dagen efter Rockbjörnen. Och kom på direkt varför jag slutade lyssna på den. Eller varför jag tog en paus. Men det var... Nej men gud, jag vet vad du ska säga. Jag vet vad du ska säga. Och I feel you. Fortsätt. Vad jag ska säga då? Du ska säga att det här är i alla fall vad jag känner. Det är att man lyssnar på dem. Alltså jag vill ju lyssna på dem hela tiden. För att jag känner mig bara... Det är ju så jävla härlig podd. Men... Ja. Vad fan alltså det... Gud jag har suttit här... Äntligen! Oh my god! Jag har haft en rap i halsen i 10 minuter. Oh. Och nu kom den. Okay. Jag kan andas. Nej, var jag någonstans? Nej, just det. Att man lyssnar på dem och bara... Fuck vad smart de är ju så jävla bra. Och sen kommer man på sig själv att man har en egen podd. Och då börjar man jämföra... Och då inser man att man själv suger. Så man klarar inte av att höra det varje vecka. Ja, men det där tröstade jag mig med att så här, bara, men de är liksom vuxna och så. För det är det som jag kan känna. Att jag vill säga, jag pallar inte lyssna. För allt jag vill snacka om då, det är vad de har snackat om i sin podd. Men jag blev bara, det var bara, men det kanske var det avsnittet. Då lyssnade jag på det senaste avsnittet, tror jag att det var. Nu är det nog inte det senaste. Det hette någonting med, jag vet inte vad det hette, men... De började snacka om
Alex bortgångna föräldrar. Jag tyckte det var så jävla jobbigt alltså. Av någon anledning. Nej, jag vet inte riktigt. Det bara slog i mig. Och bara så här, då kom på att så här. Fick du dödsångest? Ja, men alltså bara totalt allt bara. Jag bara fan alltså. Nej, men du vet, för då började jag tänka också så här, fan, de är gamla. Och så här, jag kan inte ens tänka mig den sorgen som han har upplevt, fattar du? Nej, men också att den sorgen är så här. Den kommer att hända. Men majoriteten kan man säga över 50. Varenda människa du träffar över 50 har inga föräldrar. Eller 60. Men det här gråter jag över det här 3 gånger i veckan. Alltså ibland tittar jag på mamma när vi har kul. Och börjar gråta. För att jag tänker att eftersom vi har det så bra nu så kommer det vara den här stunden som jag kommer ihåg när du är borta. Alltså jag kan inte 100% njuta av en situation. För att jag vet att det här är ett fint minne och det här kommer jag vilja tänka på när min mamma dör. Förstår du vad jag menar? Mm, jag fattar. Men sen så, jag vill ändå lyssna för jag tycker att det är intressant och så. Mm. Men samtidigt så blir jag typ ledsen av att lyssna. Fattar du vad jag menar? Alltså det är... Men det beror på vad man vill att, alltså, man kan ju lyssna på, jag lyssnar ju på skräckpodd. Alltså såhär spökhistorier. Men det är inte min grej, tyvärr. Nej, men det gör jag ju för att bli rädd. Sen kan jag lyssna på en annan podd för att skratta lite. Mm. Men vad jag tycker om med Alex och Sigges podd, det är liksom att den är så djup. Alltså jag kan både skratta och gråta i samma avsnitt. Den har så många dimensioner. Men det är det jag menar. Jag blir i alla fall rörd många gånger när jag lyssnar. Jag vet, det är det jag tror inte. Jag tycker inte om att vara rörd. Eller jag tycker att det är... Men liksom, du pallar inte det för att... Nej, för att jag blir bara så här, den här känslan vill inte jag ha just nu för att jag men måste göra. Men du är ju sån som aldrig gråter också. Exakt. Men det är som du vet när vi snackade om, jag berättade för några veckor sedan att jag var ute och gick, så fick jag bara så här holiness känsla typ. Mm. Och det är väl typ det att så här, om jag får någon känsla så vill jag liksom, så anammar jag den totalt liksom och typ blir helt hängiven den känslan. Så om jag blir rörd så vill jag liksom vara superrörd. Och då blir jag så här, eller då fuckar det upp om jag börjar skratta typ så här 5 minuter senare. Om det är någonting, om det endast är någonting som blir, helt plötsligt någonting blir roligt från att man är rörd liksom. Så att du har svårt att blanda känslor typ, eller? Jag vill bara inte, vissa känslor vill jag bara hålla mig borta från. Ja, men typ som sorg. Tror du inte då att när dina föräldrar dör, vilket de tyvärr kommer göra, då har du inget annat val än att bara dränkas i sorgen? Tror du inte det kommer slå mycket hårdare då än att man bara lär sig att så här, fan, sorg är typ den mest basic känslan någonsin. Ja. Alltså literally. Ja, exakt. Tror du inte att det kommer bli ett jävligt hårt slag sen när du bara bam, okej. Okay. Oj, det här är aldrig känt för dig. Hur fan ska jag hantera det här? Jo, självklart. Men det är inte så att om någon hade sagt till dig på, du kommer bli slagen. Kommer slagen i magen om 100 dagar. men jag slår dig. Så ett slag varje dag så du vänjer dig. Exakt, jag slår dig lite lösare varje dag i magen 100 dagar. Det blir ju ondare totalt. Men är det ångest du känner? Alltså får du ångest? Kring det? Eller kring, nej, men bara liksom... allmänt. Alltså, så här, är det den känslan du pratar om som du inte tycker om? Alltså, är det ångest? Mm. Jag tycker inte om... det är inte så härligt. Men jag tolkar det som att du menar att vara ledsen. Men det behöver inte vara samma sak. För jag kan ju sitta och kolla på en film och liksom må bra fast gråta till så här, nyckeln till frihet. Ja, men det... Alltså, ångesten... Det kan ju grunda sig i vad fan som helst. Det är ju en jävla slina. Så den kan ju, du kan ångest över det där, du kan ångest över det där, du kan ångest över det där. Ja, självklart. Men så här, jag tror också att det adderar någonting. Jag vet inte varför. Men när det är människor som är äldre än mig som... För att annars kan man bara inte tala sig att liksom bara, ah, men så här, det här är någonting som alla unga människor liksom... Det är en fas liksom så. Att ångest? Ja, och är så här, ja, men du vet så här, allmänt det är mycket så här upp och ner och överallt så. Mm. Hormoner och så där, va? Exakt. Och sen så när det är någon som är äldre än en, då blir det bara, du vet,
Nej, men då, jag vet inte fan, det typ kanske känns som att det är typ lite hopplöst allting, att det är så här, eller så, så som jag har känt kanske de senaste åren på något sätt, det är att så här, du vet när man ja, men, du vet, simmar under vattnet, du vet när man var liten hade så här under vattnet, vem som kunde hålla andan längst under vattnet liksom, ja. Under vatten, ja. Och du vet de här sekunderna precis innan du får, när det kittlas hela kroppen. Ja, men du får komma upp och andas liksom, och du bara känner såhär, jag vill ha luft. Ja. Men jag klarar 2 sekunder till och sen måste jag ha luft. Typ. Ja, men det är armarna, alltså allt blir tungt. Ja, exakt. Och det är typ där jag har känt att jag har befunnit mig liksom. Och då... Fan alltså, vad sjukt, jag har aldrig hört någon beskriva det så. Under en längre tid liksom. Och det blir så jäkla... Jag fattar precis vad du menar. Typ hopplöst att höra... Att höra att man aldrig får typ komma över ytan igen. Liksom. Eller fattar du vad jag menar? Alltså att den här känslan kommer möjligtvis alltid vara där. Jag menar, det är alltid så här vissa etapper. Typ, för mig har varit så här, ja men, bara går ut skolan. Bara går ut skolan så är det lugnt. Så bara ta körkort, sen så är det lugnt. Nu är det så här, bara ta tag i det här så är det lugnt. Liksom. Det är alltid nya grejer. Mm. Jag vet inte riktigt. Det är typ därför jag inte... Lyssna på den podden kanske. För att jag inte... Asch, alltså du menar att det påminner dig om de här känslorna då? Nej, det påminner om att man... Om att det kanske inte alls någon som liksom kommer över ytan. Att alla lever under ytan och bara hoppas få komma över ytan liksom. Oj, jag blev helt ställd. Nej, jag tyckte det var så jävla bra det du sa. Nu blev det väldigt mörkt. Verkligen, jag sitter bara och tänker. Men vadå, har man inte träffat gamlingar som bara, det blir bättre med tiden? Jo, men sen så har du, jag har jobbat på ålderdomshem också. Ja, just det. Och det är bara så här, där vill man inte heller vara egentligen. Alltså säkert att man är jättelycklig. Och jag frontar alltid, jag vet att jag brukar fronta som att så här, vadå, jag kommer skjuta mig själv. Men vet du vad, Noel, jag tror att ångest, alltså om man får så här depression eller ångest eller panik, så är det så här, den är svår att bli av med. Alltså du kan liksom inte bli av med. Det är som ett virus. Om du får ett virus en gång, så har du det. Och så kanske som whatever it is, virus, så blommar det ut. Och sen kanske aldrig mer kommer tillbaka igen. Men det finns i dig. Ja, exakt. Och sen är det så här, trots att man aldrig kommer bli av med den, så blir man ju bättre med åren på att tygla den. Alltså man vet vad man ska göra av den. Man har lärt sig så här, okej, nu kommer jag få ångest, då måste jag göra det här. Ja, exakt. Ja. Ja, så att det är väl på ett sätt samma sak som att det blir bättre. Så att du kommer må bättre för att man lär sig att hantera ångesten. Man blir en jävla mästare på sin egen ångest. Ja, det är ju sant. Men när man inte är mästare på sin egen ångest, så blir det ju... Så funkar jag, så automatiskt så söker jag någonting. Ja, du menar att man måste lära sig. Ja, alltså, gå i terapi och bara, så här ska du göra 3 gånger i veckan. Om jag lyssnar på någon podcast, så lyssnar jag oftast på någon där det bara är liksom, det är bara skitsnack. Alltså det spelar ingen roll om du lyssnar ett halvt avsnitt eller inte, för att du behöver inte ens komma ihåg vart du börjar eller avslutar. Ja, jag har precis en sån podd. Jag har precis en sån podd. Ja, jag har 2 stycken. Nej, jag har 3 stycken. Säg dem, snälla säg dem. Så säger jag. Min ligger faktiskt på Perfect Day. Jag har den. Ja. Jag har en podd som heter... Men det är en gammal podd. Och men det är bara för att det är typ lite nostalgi. För jag lyssnade på den när jag var yngre. Mm. Det är, vad heter det, Alla mina kamrater. De som la av när de hade en gäst som snackade om att han skulle göra massa hemska saker med någon som jobbar på Aftonbladet. Oj, gud, det har jag missat helt. Ja, men den... Den är helt, eller den är så här, så det är de bara har fått, liksom inga, de är säsongsavslut. Det här är det. Ja, det är det. De har typ, typ 200 avsnitt och sånt där. Okay. Som jag bara kan, och de slutade uppdatera för länge sedan. Mm. Som jag bara kan lyssna tillbaka på. Och så lär lyssna, för att jag orkar inte bry mig om innehållet typ. Ja. Vad är den andra då? Den andra är en podd som heter BC Buds. Den är... Det är med 2 komiker som heter Branne Pavlovic och Ahmed Beran, tror jag. Mm. Är de svenska eller amerikaner? Ja, de är svenska. Och den är rätt rolig. Det är bara att
Det känns, de nej, den är ju faktiskt rätt bra. Den är fett rolig faktiskt. Men okej, okay, men vad är din podd då? Som ni får så. Nej, men min är faktiskt Stiljournalen. Och det är en väldigt bra podd just för att de som pratar vet otroligt mycket om ämnet, och det är nämligen herrkläder, hur man klär sig som en gentleman. Så tar de upp så här olika avsnitt, så här, ja, med hur man bjuder på en riktig gentlemansfest och hur det ska vara stiligt och elegant. Sen kan det vara ett avsnitt som handlar om frack och vilka medaljer som betyder vad. Men är det här gentleman så, alltså är det gentleman så frack och sånt känns inte riktigt jag liksom. Nej, men det är så jävla härligt att lyssna på, för att jag, nummer ett, bryr mig inte om herrkläder alls. Mm. Och nummer två, jag bryr mig verkligen inte om herrkläder. Så därför är det så jävla härligt att två gossar, Filip och Fredrik, har jag 5 meter, bara sitter och snackar så jävla nördigt om så här, ja, ska man ha dubbelknäppt eller enkelknäppt, då ska man ha ett dasslock där bak eller inte. Alltså jag bara, alltså jag tror att du menade Filip och Fredrik, alltså Filip Hammar och Fredrik, att de jag satt, har inte hört, de har ju satt en stilpodd och var så här riktigt tjackiga och bara, ja, och idag ska vi testa hur man klär sig full när man är full och klär sig bara, kan man ha galonbyxor på bröllop, häng med, alltså. Fy fan vad kul. Gud, det var roligt. Har du kollat på The Get Down eller? Men jag har inte det, vet du varför? Varför? För jag är salty as shit. Varför är du salty as shit? För att jag skulle troligtvis vara med på soundtracket med en sån skitfet feature. Jo, men jag hörde ju det här, Ludde sa det tror jag. Ja, för jag var så skittaggad. Jag visade Ludvig och bara, kolla vad fet den ser ut. Men sen så kom jag ju obviously inte med. Mm. Och därför så har jag har protesterat att inte kolla på den. Vet du vad det sjuka är? Men jag kommer faktiskt kolla på den om några dagar. Ja, vet du vad det sjuka är faktiskt? Inte för att göra det ännu mer salty, men typ det jag kände att det saknade, för att, alltså, med att det är en musikserie så saknar den fan en bra introlåt. Det är så? Ja. Ja, jag vet inte vad som hände, men den har ju fått jättebra kritik. Ja, men den är mysig. Vissa grejer är ju liksom fakta och så, men det finns ju bättre fakta. Mm. Men jag har bara sett några klipp från Snapchat. Några vänner har lagt upp så här videos där den här killen säger någonting gulligt till tjejen. Mm. Och jag bara, åh. Jag vet, jag blev typ lite inspirerad av vissa grejer. Kärleksinspirerad? Snå lite lines. Faktiskt så funderar jag också, för att det här har jag tänkt på. Grejen, jag är inte så jävla bra på att flirta liksom. Men det är inte jag heller. Så det kanske ska vara min grej, att jag gör som han i serien. Ja, kör. Han säger så. Men vadå, är han awkward eller? Nej, eller ska du bara totalkopiera? Han är inte awkward. Du ska bara totalkopiera. Han har ungefär den här rösten också. Han pratar så här lite raspigt. Tung röst har han. Men du har också bra röst. Det är ja, men det är ett plus. Det är ett plus. Mm, verkligen. Och så säger han saker som din röst är som röd sammet, bla bla bla, typ något sånt var det. Alltså jag hade nog personligen, jag har ju som sagt inte sett serien utan bara små klipp ifrån den. Jag hade nog personligen blivit obekväm. Eller i för sig, jag sjunger ju. Men om jag inte gjorde det. Men han säger det till någon hon som sjunger. Också han säger det, ja, han säger det till en tjej som sjunger. Ja, men då. Okej, för jag bara, gud vad läskigt om man skulle ha en konversation. Och han avbryter mitt typ bara, din röst är som röd sammet. Och så säger han... Han kallar henne för my body scotch, ser man? Du kan ju inte queen. Sno repliker från den filmen i alla fall. Nej, men min smörkola drottning, säger han. Och så säger han, alltså, men på engelska, på svenska. Det var fint. Och så säger han, typ, när jag säger ditt namn så är det som smörkola i rösten. Typ, the good kind, you know. When it's all warmed up and stuff. Så jävla tungt sagt. Alltså, oj. Ja, alltså du vet. Damn, okay. Come through. Jag vet. Jag tänker att det kanske ska vara min grej. Att jag säger så här lite poetiska grejer. Ja.
Du låter poesi, soft porn. Vad sa du? Soft porn? Ja, kan vi inte bara råflörta på så här Shakespeare-vis? Men det ska inte vara soft porn. Ja, men du fattar vad jag menar. Man ska bara ge så här otroligt... Men jag tror att det bara handlar om att man ger otroligt utförliga och så här målande komplimanger. Det är bara det det handlar om. Men kan du inte göra det då, den här veckan, så får vi återkomma och se hur det gick. Men det är ingen som jag vill flirta med. Ah, det är det. Men no one is good enough. Nej, exakt. For Noel. Men det, istället för att säga att jag ska bara, men typ så här, vilken fin tröja jag på dig. Så skulle jag tröja får mig att tänka på varmare sommardagar med himlen blå som dina ögon, samtidigt som bara samtidigt, samtidigt som jag penetrerar dig och slickar ditt anus. Jag tänker mer då som en brun vissnande ros. Din, istället för att säga, din tröja är fin, så skulle man säga typ så här: sättet vinden tar tag i din tröja vill jag någon gång ta tag i. Vill jag att mina händer ska få leka med ditt hår, mina fingrar ska få leka med ditt hår. Okej, vänta. Men nu kommer du här igen och briljerar och kör över mig. Jag bara, snuskebert, kom här. Och så kommer du och är såhär. Det är inget bra namn. Så kommer du och bara, är såhär for real bra. Men det var inte bra. Vänta, come through. Gör det en gång till, Noel. Jag har ett par fett snygga. Jag har en jättefin. Nej, dina naglar. De flikar. Okej, dina naglar. Glitternagellack. Vad glitternagellack? Okej. Istället för att säga så här, bara istället för att säga så här, vilka naglar. Så ska jag då, använda den. Okej, så här. När jag ser på dina naglar och ser glittret glimra, så ser jag inte bara det artificiella nagellacket, utan jag ser glimret från den gudinna som du faktiskt är. Det är så jävla obehagligt. Det är lite obehagligt kanske. Fy fan, okej. Ja, det var väldigt obehagligt faktiskt. Men jag tänker, Nej. Men det här inte... är väl någon obehaglig känsla. Men det här är en grej jag inte kommer göra, tror jag. För att nu har jag ändrat mig. För att det kändes inte kul. Det lät inte kul heller. Det lät lite smärtsamt. Det påminner mig om du vet såhär när man skäms för någon. Alltså att man får skämskudden och såhär ja, men det är det. Vadå prins? Att man cringear. Jaha, det sa Prince. Ja, vad fan har han med saken jag? Exakt. För så blir det ju när man tittar på någon. Så det var den känslan jag fick nu när du skulle poesia dig. Och du tyckte det var så dåligt? Ja, men jag blev faktiskt. Jag tyckte det var lite obehagligt. Jag började skruva på mig. Ja, jag gjorde faktiskt också det. Jag fick en obehaglig känsla för att det var som att jag kände att du var nervös. Ja, men det kanske också är grejen. Det kanske blir konstigt också när jag ska försöka göra det på dig. Liksom. Anyways, jag ska dra en parallell här. Och berätta om någonting jag vill berätta om. Ja. Varför vet jag inte. Men anyways. Jag var ju på V-festival. Ja. Och det funkar som så att det är en festival som pågår samtidigt på två ställen under två dagar. Mm. Och sen istället så flyttar artisterna runt. Så att alla artister spelar två gånger. En gång på ena stället och sen byter man dag och sen en gång på andra stället. Så därför kan de ha en fet lineup som de bara switchar. Anyways, jag var ju med Justin Bieber i hans lag, så att säga. Och sen i det andra laget, som var på det andra stället på samma dag, så var det så här Rihanna och några andra. Så stora, fett bra artister. Sia var där. Fan, var ju festivaler. Ja, verkligen. I alla fall. Och jag vill ju jättegärna se på Justin, för jag har inte sett honom sen Believe Tour. Och du vet, han har ju fått den helt ny image, typ helt ny platta. Om inte två. Och det har gått så här bra, han har sorry, så jag vill gå och se det. Och så kommer vi fram, vi trycker oss fram i publikhavet och står någonstans mitt i. Och
han börjar med något slags intro. Jag vet inte om vi missade det, för att jag vet inte om vi kom sent, för att sen så gick han vidare till att köra 3 låtar på akustisk gitarr som typ andra nummer. Ja. Alltså 3 låtar bara Justin, en gitarr och fett dåligt ljud faktiskt. Det var så här helt torrt och platt och tråkigt. Och det är så här, det är ändå en superstar. Då ska jag ha bra ljud, men icke. Så jag bara, okej, så här, what the hell. Spelade en låt, spelade en till låt, spelade en till låt. Och sen när den riktiga dunka-dunka musiken kommer igång, så bara, nej. Han har 100% playback. Alltså 100% playback. Och det här bekräftas genom att han slänger mikrofonen på marken flera gånger. Va? Ja. Och det, i bakgrunden så rullar det bara på hans röst. Oj, den är så himla bra. Men han sjunger inte för mikrofonen ligger på marken. Men vad... Och sen vänder han sig mot publiken. Mm. Och står och stirrar in i skärmen bakom mig. Alltså, good old time. Och dansarna kommer in, han försöker hänga med. Hans mellansnack löd så här. Det var ju massa ställen där med mat, så här stånd. Han bara... Pizza. Man, I love pizza. Maybe that can cure my hangover. Så att han var bakis. That urban burger looks good. Fish and chips, man. Fish and chips. But I love... The world is a great place. Man bara, jaha. Alltså så här från 0 till 100. Från så här fish and chips. Bara, the world is a great place. Han måste ju vara helt. So many terrible, terrible things are happening right now. But I love pizza. But only love can fix it. Jag bara, wow, alltså, det är så jävla originellt, Justin. Okej, okay. Så det var snark på det och det var cringe, eller? Det var cringe. Alltså, det kändes som att han var inte där. Så han stirrade ut i publikhavet också några gånger. Det blev så otroligt jobbig stämning. För att du vet ibland artister när de är mega, mega stora. De säljer ut arenor och stadiums till och med. Mm. Alltså då kan ju Justin ställa sig där. Och så kan han bara stå och ta emot jublet. Som bara kommer över honom. Flera minuter kan han stå där. Men nu på vis så står han där och stirrar ut som att... Det känns som att han väntar på att folk ska applådera. Ja. Men folk väntar. Nej, men folk väntar framför oss, vända sig om och bara... Vad händer? Alltså, vad gör han? Och då ser man i hans blick att det är... Alltså, han är inte där. Nej. Han vill inte vara där. Nej. Det var så hemskt. Jag ville bara ta av honom från scen. Stoppa om honom, ge en kopp te och bara... Så. Nu ska vi läsa en saga. Hoppas att han vill komma till Sverige. Så vi kan genomföra den här planen, ja. Tillbaka då till Justin. Mm. Det var bara så här en reminder på att jag måste ta hand om mig själv. För att han hade ju ångest här på scen. Alltså det såg verkligen ut som det. Och det bara smittade av sig. Jag mådde så dåligt av att säga det. Jag tyckte synd om honom. Det är absolut inte så att jag bara, usch, han är så himla dålig. För att jag vet att han inte är det. Han är så begåvad. Hans röst är grym. Jag vet att han kan dansa. Men han vill inte vara på den scenen. Då var det så här, vad fan har... Liksom, vad krävs det för att man ska känna sig där? Så det måste ju vara att han mår otroligt dåligt och tycker saker är jobbigt. Och då så tänkte jag bara så här, fan vad jag aldrig... vill bli så. Jag måste ta hand om mig själv. Ja, men alltså, och det sen så är det också ett bevis på att han kanske inte heller kan köra den här komma på att försöka, nu försöker han flirta med publiken genom att säga massa konstiga grejer. Så han kan inte, det spelar ingen roll hur stor du är. Det är svårt att flirta med någon om du bara ger dig ut på halis liksom, om du inte vet vad du ska säga. Och försöka improvisera fram något som låter smartare än vad det är. Du gick tillbaka till flörtningen nu. Mm. Alltså det är callback på callback på callback. Så det är så man gör, för att nu har vi på något sätt också skapat en röd tråd här i slutet. Vi bara kopplar ihop alla grejer nu. Ja, det blir inte lite taffligt då? Och bara, vad fan, vad pratar vi om där i början? Så vi måste dra in det. Bara, jo, för fan.
Ja, men det, nu förstör sponsen då, sponsen måste in. Sponsen måste in. Då måste vi dra en röd tråd i sponsen också. Vad ska vi säga då då? Det är Ellie Goulding alltså. Men hon är bra på att flörta. Det vet jag. Ellie Goulding är skitbra på att flörta. Är hon det? Jag tror det. Så hon lär... Hon har väl legat med skitnice killar liksom. I och för sig. Jag vet inte. Hon är ju snygg. Folk flörtar ju med henne. Jag vet faktiskt inte hur hon ser ut. Jag vet bara att hon har den här låten Love Me Like You Do som jag tycker är ganska... Men den är flörtig. Ja, ja, ja. Ni vet inte hon ser... Jo, den är ju flörtig. Jag vet inte hur hon ser ut, om det... Alltså, kan flörtighet... Om man är flörtig, kan det övervinna liksom hur attraktiv det är? Ja, 100%. Ja, det är för sig, det är en jättedum fråga. 5000%. Alltså, jag kan till och med tänka så här... Vad fan heter han? Han som spelar i Whiplash och i nya War Dogs. Miles Teller. Ja, exakt. Jag tycker inte att han är fysiskt attraktiv. Han är ju charmig och cool. Men han är sjukt charmig. Och han är så bra på att skådespela. Och så allt det där, alla karaktärerna som han har gjort. Och alltså jag tycker om bilden av honom. Vet alla trumscener han gör i Whiplash är han själv. Det är han som spelar trummor. Nej. Jo, fast de har lagt... Nej, vi diskuterade det här i turnébussen i förrgår. Ja, han säger det. Han frontar som att han gör det. Mm, maybe. Men det är vissa, det var så här vissa grejer som min trummis bara, men det är helt galet att han sitter och ska slå på, jag vet inte ens vad det heter, hi-haten och balabalambam trumman samtidigt. För varför skulle han göra samtidigt? Ah, ja. Men jag tror på dig. För att det ser i alla fall äkta ut. I alla fall, veckans låt, hörru, det är ju faktiskt Ellie Goulding med Still Falling For You. Kul ju. Också lite flörtig. Mm. Alltså, mycket... Alltså, Love Me Like You Do, On My Mind. Det är lite flirtation. Ja, lite flirtation. Och Calvin Harris-låtarna. Men, ingen har ju missat henne. Det är kul att hon är med i poddisen. Hon är med i poddisen och hon är än en gång en självklarhet. Liksom. Dixter hits. Och sen är det ju skriven av svenskar. Vilka då? Tove Lo, som var också med och skrev Love Me Like You Do. Kjell Back och Elia. Ja. Alla tre, ja, de tre tillsammans känns, alltså om det inte är en hit så är det någonting som har gått riktigt jävla snett. Mm. Liksom. Verkligen. Men ni hör alltså veckans Digster låt som är Still Falling For You med Ellie Goulding i Digster Hits. Spellistan med de största hitsen just nu. Men ni hör den också här. Just såklart. Nu. Bra. Puss, puss. Tack, puss, puss. Tack för ikväll. Tack så mycket. Hej, hej. Tack, på riktigt, tack så mycket alla ni som lyssnar. För att så att jag och Noel kan få sitta här och babbla i 4 timmar i månaden. Ja, det är verkligen härligt faktiskt. Vi uppskattar det. We love you. We love you. We're still falling for you guys. So much. Mm. Puss, puss. Mm. Fint, fint. Puss, puss. Hej då. Äntligen torsdag. Fire and ice. This love is like fire and ice. This love is like rain and blue skies. This love is like sun on the rise.